In. Han är i skogen. Eller ibland allting bakom dig. På mig! Ah! Jag har 14 år fel. Jäklar vad han... Och ja, du är inne i stugan och laddar om. Och välkommen till Skäggfobi och Jaws Danks playthrough av Generation Zero. Kul att se er här igen. Vi avslutade förut Jaws på ett annat ställe. Ja, vi har sprungit en bit bara för vi såg den här brinnande lastbilen. Kan vi visa på kartan faktiskt. Vi var ju här uppe, eller här någonstans. Men vi har sprungit hit för att vi såg lastbilen helt enkelt. Ja, den brinner. Lastbilen var inte så intressant. Här var ingenting. Men däremot så står det någonting där framme. Ja, det ska ta fram kikaren. Där har vi en ganska stor mech. Machine gun och grenade launcher har han. Åh, oh, jäklar. Jag gör så här. Var landade min? Den åkte ner i vattnet. Den försvann i vattnet. Jag kommer... Vad skjuter den? Han skjuter grenades. Jäklar vad hård han var. Jäklar ja. Och jäklar vad de small. Jaha. Kan vi inte loota nu där? Kan vi loota dem? Vad är det? Oh, 1198 XP. High explosive dual purpose. What? Jag tror det är till typ någon rocket launcher grej eller något sånt. Det kan det vara. Kolla hans vapen här vid. Damn! Oh, kan vi inte få det där istället? Ja, eller hur? Ta upp den rackan för 1000. Ja. Där är bilen. Oh, ryggsäck. Flares. Oh, handskar. Okej, han var rätt svår faktiskt. Han var rätt biffig. Ja. Springer. Ja, lägg benen på ryggen. Jo. Då drar vi. Jo. Lilla hint. Åh, oh, det är fiender här. Det är kyrka också. Oj. Oj, oj, oj. Oj, oj. Och en lapp. Oh. Här, new mission. Path of the gods. I. Jones note on the fridge. Military escorting everyone to the bunker. Emergency produce stuff. No questions asked. What the hell is going on in Sweden this week? Sucks that you're back home now of all times. If you find this without me, go to our cairn at the end of the path of the gods. Why cairn, if not? Jag har ingen aning. My horrible failure. That was my first proposal to you. Just go there. Ditto. The good old Joan. De känner av oss genom väggarna. Vänta, det står vårt gamla stenröse, står det. Ja. Det står ju på svenska på själva brevet. Okej. Okay. All right. Jag går upp och kollar lite. Search the shelter for clues to where everyone is. Alltså det här har inte jag fattat. Lever någon mer eller är vi de enda kvar? Så cluesen säger ju att det är fler, men sen vet man ju inte hur. Det var missklick. Ja, för det är fiender där. Oh, du hittade han. Jajamän, och det är fler här också. Eller är det den som har buggat? Nej då, det är här borta vid kyrkan. Oh my lord. Det är någon jättesnabb grej där. Han hoppade över staketet också. Det är två sådana, det är sådana gröna som vi har mött innan, tror jag. Ja. Okej. Okay. Ah! Oh, man kanske laddar om vapnena innan man börjar gå i fight. Det ska underlätta. Ah! Oh, han golvade mig! Ah! Nej, ladda om! Ah! Vart tog den andra vägen? Han är i skogen. Eller ibland allting bakom dig. På mig! Ah! Jag har 14 år fel! Jäklar vad han... Ja, du är inne i stugan och laddar om. Nu så. Oh, det är en till också. Men han dog inte! Nu, oh, vad fan?
fasen. En till i skogen, va? Är det? Eller nej, det kanske är den döda som lyste. Ja, och jag har ingen HP. Det kommer en drönare. Jag ser den. Ammo, kom igen. Vad svår den var att träffa i skogen. Ja, en hund, en hund, en hund, en hund, oh my god, 16 HP igen. Det kommer fler då. Ja, oh, mech, dra härifrån. Dude. Helvete. Jag har ju ingenting att heala med, alltså. Jag stänger in mig här. Ja, lika bra. Han är ju utanför dig. Jag vet, jag måste se om jag har någon meds. Där. 7. Let's go. Alltså, det är fler här också, förutom den här mecken. I'm scared. Ja. Jag försöker skjuta honom, men jag vet inte om jag träffar genom träden. Vill på med HP om inte annat. Japp, yep. I'm full. Ah, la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 . Ja, jag fick han. Okej, det är någonting mer. En drönare. Där var han. Där var någon. Nej, det är ännu mer. What the hell? Jag gjorde ett utfall på mig. Ja. Jävel. Det är en till bakom oss, inne i skogen här uppe. Man märker hur mycket svårare det börjar bli. Alltså det börjar komma mycket mer fiende. Och vi bara, ja, det känns lite lätt. Jag tror det är två här borta till, vid kyrkan. Oh. De här jäkla hundarna är ju så snabba ju. Ja. Oh, collectibles här i kyrkan också. Ja, den kommer här till höger. Ja. Kolla vad snabb den är. Ja, vem är det som skjuter på oss? Var det? Hans polare. Ja, ah, det är skogen här. En till uppe vid kyrkogården. Ja, ja. De tar ju aldrig slut! Mamma! Ja, hilfe. Det är flest. Åh, jag måste ta fram kikaren. Det är flera stycken där. Jag vet. Där, en. Två. Nej. Minst två. Kryper här nu utan ficklampan och försöker ta mig in i kyrkan, tror jag. Ja, jag gör samma sak. Ja, en är uppe i skogen nu, ser jag. De ser inte oss nu, verkar det som. Nej. Det står glor efter oss dock. Ja. Nu blir det vitt. Nu blir det safe. Yay! Ett litet tag. Ja, okej. Okay. Så fort man börjar springa så hörde de en... Jag kör nog shotgunen då istället för SMG, tror jag. Alltså, shotgunen var ju riktigt bra. Och jag har ingen sån kvar. Nej, lite synd. Lite då. Jag kan stacka ihop lite här. Och de bara får ha plats. Vi droppar den. Vi behöver inte mer. Oh, en dalahäst. Oh! You gotta show me. På organet, eller jag får säga. Det är organ. What now? Organet. Mitt på organet står det, va? Ja, som en häst. Ja. Har vi något här i... Jag fick den. Oh, nice. Det är fler dock. Jag vill kunna ta cyklarna. Ja, det hade varit så jäkla... Ah! Den kom på mig bakifrån. Den kom på mig bakifrån. Ah, bakom dig! Oh my lord. Okej, det är fler här. Jag tror att det där... Vänta, vi måste få fram kikaren. Det är en mech, tror jag. Nej. Vänta, ska vi se. Jag vill inte. Nej då, det var en... Hunden springer emot oss som... Sniper nu då. Snyggt. Han var... låg. Kändes som... Weapons. Just det, vi har fått vapnet i bunkern här. Men har vi varit här då? Ja, här var vi. Det var ju där vi gick ner i gasen men avslutade efteråt. Ah, just det.
Det här ska ju vara ett safe house där som vi ska kunna spara till. Du, det är spindlar. Ja, just det, för jag sprang ner, öppnade dörrarna och sen så var alla de här låsta igen nu. Frågan om jag måste springa ner igen. Ja, jag tror det. För just det härifrån, ja. Här var det. Här har du ju gasmasken igen om du ska testa. Nej, jag får fortfarande ingen gasmask där i. Nej. It's up to you, buddy. Okej. Hey, buddy. Just det, vi kom ju från... What the heck? Var det där du? Det var massa häng när jag springer! Ja! Ah, de är efter dig! Ja, jag laddar om! Jag orkar inte detta. Jag har ju redan gjort detta en gång. Ja. Vi kanske måste rensa så blir det här safehouset. Här är något. Hold it to take. Jaha, där. Handwritten. Okej. Okay. Instruction found at Scarvin. Jag blev överfallen av det där. Sakna. Nära kyrkan klockan 13. Man svärmar av små maskiner. Lika stora som en råtta. Det kryper längs marken. Kan krypa in i byggnader genom ventilation eller små öppningar. Man kan också hoppa. Svårt att träffa. Jag rekommenderar närstridsvapen. Bla bla bla. Till exempel hagen. Jajamän. Oh, vi fick completed. Nice. One can only hope. Locate the safehouse location i norra Saltholmen ska vi göra med. Ja, undrar om det här. Probably somewhere along the shore, not far from Saltholmen. Oh! Vad du skräms. Major Lindgren, kom. Här, hör du? Nej. Major Lindgren, kom. Rapportera status. Vad i helvete händer där borta? Full rapport på nämnda fientliga maskiner. Full rapport på fientliga maskiner. Major Lindgren, bekräfta kontakt, kom. Major Lindgren, bekräfta kontakt, kom. Då han. Kom. Ja. Just det, för det var här vi kom ner när vi avslutade förra avsnittet. Ja. Vi kom från denna dörren, va? Mm. Ja, men då har vi utforskat det i alla fall. Så vi säger väl tack så jättemycket för att ni har kollat på denna videon. Tack. Glöm inte tumma upp, glöm inte kommentera och glöm inte prenumerera om ni är nya. Då hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej! Hej då!